Och Martin Håvan, Bill Hempelstein. Nu ska han bara hova med en kub senare idag. Detta är coolt. Och han har målat lite, lyxat till att. Och så har vi Emil som är försöksperson där. Okej, det är bra. Emil, gå rätt därifrån, det är farligt. Det var coolt. Det var som på tv-spel, jag sitter bara på en strykplan. Ja. TV-spel och verklighet, Emil. Nej, det det är bara att flyga skidväg, men det är så stor kropp. Ja, man bara har varit duktig alltså. Nu ska jag lantklaga. Nej, det är bara första gången. Jag hoppas köra ner. Jag försöker vända på andra hållet. Det är ju jävligt. Vad du säger? Ja. Wotapa! Nu var Martins huvud i vägen nu. Ja, det var tur. Han kan nog sjå. Kan man inte flyga utan propeller? Det är konstigt. Ja, nu ska Emil flyga. Vår lilla ungdomsunge. Det ska jag säga. Den här yngste klubben. Snyggt! Den är utan motor. Men jag tänkte att vi tar den motorn som jag har i Nej, det är ju elmotorn. Jaha! Vad gör de inte? Den stora silverkör? Ja, men den finns inte bit. Ja, hur stor den är? Jag ser fler elmotorer som har utan den senaste. Emil, kan vi landa någon gång så filmen kan ta slut? Men du hade någon grej du hade gjort som för att ja visst. Ja men det börjar bli spännande, flyg vidare. Hur funkar det? Vilka tittarsiffror du kommer få Emil? Jag har plåt dem. Jag har plåt här i vinkeln. På den har jag justerat plåten. Så de lägger sig till vingen. Jaha, okay. Så brukar man ju i manualen står det ju hur långt inne på vingen är tyngdpunkten ligger. Det är inte flygplanet. Ja, Emil, det kan bli en riktig att titta sig för. Om den är fram eller bak. Då ska han stå på sin sida. Han ska faktiskt stå i vår. Han ska stå i vår? Jajamän. På tumpan. Ja, just det. Ja, det är ju inte helt fel. Ja, ju. Man kan ha med grejer som man kan reparera. Men det är ett ganska bra flyg med det mesta. Det enda är att det är lite lägre. De ruborna där. De är lite längre. I höjden. Blir det finflyg nu då, Joakim? Nej, det är... Det är inte det. Ja, vi kör stämde sig höger och vänster så får vi hjälpa dig. Jag kan vänta.
Kom igen väl här. Ja. Han jagar Joakim. Ja, det är det när man landar så kanske dansar man ner med dem kanske. Det är där. Vi ska se om jag har... Jag har bild. Oj då. Okej, okay, det var rätt skoj. Det är en liten skit. Jag ser den lite där va? Och inget batteri. Jag är så nöjd med den så jag ska byta skärmen på den. Ja, den här går inte bra. Nej. Ska Martin upp och flyga nu då? Han hovrar.